Hej allesammans och välkommen till den här, jag vet inte vad vi ska kalla det, resevloggen då. Ja, jag London baby. Skulle vi få en hashtag, säger Matilda, vi får sikta på den. Vi är på väg till London nu, vi är på Landvetters flygplats, Fredrik har varit här och lämnat oss. Jag har Matilda och Jossan här och vi ska, nej, du kan gå längre fram, det är öppet. Vi ska åka till London och vi ska möta Kiki och Linnea där. De har åkt från Arlanda och vi åker ju från Landvetter. Så de kommer att möta oss när vi landar i London, eller inte landar i London, utan vid hotellet. Så det kommer bli bra semester. Är ni taggade? Om vi är taggade. Åh, ja. Ni ser ut som två snusmumrikar med mössorna. Mm. Är ni redo? Ja. Ja, vad bra. Så nu ska vi stå här. Nu ska vi gå igenom säkerhetskontrollen så jag ska lägga ner igen. För där ska man inte filma. Så vi ses snart. Nu har vi köpt lite frukost. Alltså klockan är egentligen ganska sent. Klockan är 9:00 eller 9:30? 10 till och med. Och vi har tagit lite frukost här på Espresso House. Vi har checkat in, gått igenom säkerhetskontrollen, allt är inte färdigt. Så nu ska vi bara vänta till 11:45, var det så? Den gick 35 kanske, 11:35 kanske. Och sen så nu ska vi nog bara sitta här och chilla tills det är dags att flyga. Mm. Jossan är iväg och hämtar något, hon sitter där. Men ja, nu ska vi äta. Nu sitter vi på flyget. Hej tjejer. Jag har sagt att de får inte sitta bara med telefonen och musik. Jag har sagt att det är totalförbud på det. Vad gör vi då? Vi sitter med telefonen. Jo, men de fick inte sitta och lyssna bara på musik. Det klarar inte jag av. Nu sitter vi och flyger. Här är det. Jag luras inte. Det är ingen green screen. Här är det. Och vi har åkt en liten stund. Kan vi åka i kvart 20 minuter kanske? Och det är 1 timme och 41 minuter, sa kaptenen när vi flög. Så vi är snart framme. Med väldigt mycket, vad heter det? Så här, snart. Okay. Ja, precis. Så det blir bra. Gud vad ljushårig jag är, Jossan. Kolla mot dig. Jag är typ ljusare än dig. Du och jag är typ lika blonda. Så kul. Mm. Annars brukar Jossan vara min dumma blonda vän. Eller? Dumma blonda. Det är blonda vän. Ja, så är det. Oh, så snart är vi väl framme. Det var så jävla äckligt. Hallongrotta. Jossan tycker, eller Matilda tyckte att den smakade hallongrotta. Det är alltså såna jävla Nutri-Grain bars. Den var svinäcklig, den var helt mjuk och sockig. No thank you. Oj, oj. Det är bra förberedelse för det du ska äta nu i helgen. Ja, jag ska inte äta sågiga bars i helgen. Ja. Nu är vi framme på Heathrow. Här är damerna. Vi kom utifrån kisserian nu. Nu har vi här ute i flygplatsen. Kolla. Jag vet inte om ni ser ett jävla dritt, men det är ju ert problem och inte mitt. Vad muttrar de om det? Så nu ska vi... Ja, oh, gud, hur ska ni överleva? Så nu ska vi gå bort och gud vad det ekar i vissa sådana här steg man tar. Nu ska vi gå och hämta vårt bagage och sen så ska vi sätta oss på tunnelbanan till London. Och där kommer Kiki och de har mött upp oss. Så nu ska vi till Covent Garden. Eller? Mm. De. Wifi här vet ni, då har vi tappat dem helt. Nu är vi på sån här liten supermarket här på flygplatsen. Vi ska köpa någonting litet att äta. Vi fick tag i våra väskor direkt. De kom liksom, det kom fram till bandet och där låg de. Så det var perfekt. Så nu ska vi köpa lite typ snacks och så på tåget så att vi slipper att... Churros! Just han har hittat det. Så vi slipper att käka direkt när vi kommer fram. Och sen har vi fullt schema som planerat. Men nu ska vi handla lite här. Jag sa precis det när vi gick på att man får ju passa sig så att man inte är för tjock för att jag får ju knappt plats mellan de här liksom. Jag sitter ju liksom fast mellan de här men det blir bra. Nu sitter vi på The Underground in till London då. Och det är, jag ska inte filma massa folk men det är ett väldigt väldigt långt tåg som vi kanske såg innan. Så det ska bli nice. Kolla! Storbritannien är utanför fönstret. Det är den här eviga, när man är i England så ska man väl säga att man är i England. Men annars är det ju timmar som om Storbritannien, Jossan. Vad gör du? Jag försöker ställa in mitt jävla face. Nej då, det funkar inte. Hur går det Matilda? Gud, det var
var det för fråga du ställde? Det är oklart, jag har glömt det. Men nu i alla fall så är vi här ute. Det är England, susar förbi bakom. Men vi ska in i storstaden, Matilda. Eller hur? Nu har vi kommit fram, här är Kiki och Linnea. Nu är vi framme, kolla. Här har vi London, hörni. Så mycket kul, alla ska kramas och gosas. Kiki och Linnea åkte ju i morse ifrån Uppsala, inte från Stockholm. Eller från Arlanda. Så nu är de här, nu ska vi gå vidare till hotellet. Nu går vi här mitt i hela slummen. Här har vi Linnea, hon är med för fullt. Och vi ska gå till hotellet nu direkt. Lämna väskor, checka in. Sen börjar vårat dagsschema ordentligt. Och det har Kiki så snällt pusslat ihop fint åt oss. Så här är vi nu nästan framme. Åh, vilken härlig sol! Eller liksom vi är på 8th floor där vi bor. Så här ser alltså floret ut. De håller på att ut vad vi ska. Någon så rolig i receptionen. Vi har tagit ett rum där vi alla tre ska sova. Kiki och Linnea har varsitt singelrum. Och det var så kul, först råkade de dra fel 2000 pund, eller typ såhär 2023 pund. Och de bara, oj, jag bara, nu blev det fel. Jag bara, så visade jag vårt confirmation mail, för vi hade bokat via hotels. Och då, så tyckte de att jag skulle ligga ute med det 3-4 arbetsdagar. Och jag skulle betala en gång till. Och jag bara, nej, det tänker jag inte göra. Så de höll på att strula massa med det. Nu ska vi gå in i rummet så ska ni få se. Fick vi ett stort rum? Yes! Jag var orolig att vi skulle få ett litet. Nu ska vi se, det är ju jättefint! Kolla! Kolla vilken fin dusch! Jättefint ju! Vi var lite oroliga eftersom vi är tre pers, du vet, att det skulle bli alldeles för crammed. Men det här blir väl bra, vad tror ni tjejer? Jättebra! Så bra! Okej, Matilda letar kyl, fräscht! Är jättefint rum verkligen! Här är jag! Nu ska vi bara ta 20 minuter och packa liksom, om någon vill byta om eller något. Sen ska vi ut på staden! Vad har vi för... Har vi bara tråkig utsikt eller? Okej. Okay. Doesn't matter. Nu håller vi på att gå här på Londons gator. Här är då National Gallery eller? Var det så vi sa? Yes. Och hit ska vi gå en annan dag. Men nu så ska vi gå vidare här. Och vi ska gå till Linneas Mecka. Det blir bra. Dover Street Market, det blir nice. Kolla vad fint. Den var inte så dyr heller. Det är 550. Va? Kolla vad vackert det är här inne, hörni. Kolla. Det är bara te överallt så långt ögat kan nå. Kaffe, kakor. Kolla här nere, har de lika mycket alkohol och sånt. Gud, kolla här. Här borde inte jag få vara, hörni. Det här är sånt där som jag kan slå sönder hela butiken. Kolla de här. Nu ska vi ta lite fika. Här kommer damerna här. Kiki, kolla rätt. Och här är den glassbar inne på. Vi har handlat allihopa på Fortnum och Mason. Lite te och sånt. Det är givet. Nu ska vi fika. Nu fick vi först och främst fick Linnea sin fantastiska glass. Var den god? Har du smakat? Nu ska vi se. Den är kall. Den ser väldigt, väldigt god ut. Där kommer lite mango, tror jag. Utmärkt. Var den det? Den var utmärkt. Ah, det är gott. Vilka var det? Mango, blodapelsin och raspberry. Hallå. Och jag har beställt en... Eller vi allihopa, Matilda fick fel, men det är lugnt, de löser det. Peach iced tea, och då har de liksom gjort isteet och sen är sockerlagen den andra. Så man kan välja hur mycket och lite sött man vill ha. Det tycker jag är ganska trevligt faktiskt. Det får man inte välja hemma. Nej. Nu tog jag en club sandwich och kolla vad Kiki fick in alldeles nyss då. Alltså, hur god kommer inte den där vara? Ni vet inte. Och de damerna där har också tagit en klubbmacka och isteen. Så nu ska vi... braka in i denna. Gud, den här ser jättegod ut. Nu har vi gått upp en våning till efter maten. Det var jättegott. Här är det typ lite textil och lite kläder och rockar och så. Och här inne har jag fått till mig att det är parfym och lite sånt. Det ska bli kul att kika på. Så
kolla här vad Kiki hittade. Här är jättesöta badbomber. Det här är tvål, va? Ja, kolla här. Men det gulligaste av allting var det här. Kolla vad Kiki hittade. Macaroons tvålar. Gud vad fint. Kolla vad vi nu har tagit oss. Ja, berättar du, Kiki? Ja. Palace, det stod visst på någons Buckingham Palace list. Jaha, var det så? Jossan, du är inte alls något taggad nu, va? Nej! Och har du sett något på taket då? Ja, men då, vet, då är drottningen hemma. Vi sa det, om vi ska åka hela den här vägen för att hälsa på henne så får hon väl vara hemma. Det är väl det minsta vi kan begära. Hon sitter väl där inne och putsar kronjuvelerna. Ja, eller dricker te. Vilket som. Det är ju gin och klocka. Det är gin och klocka. Stila. Hej Jossan. Nu har vi gått jättelångt. Vi var vid Buckingham Palace. Jag vet inte ens om jag filmade något där, men vi fotade i alla fall Buckingham Palace och massa så. Och nu så är vi på Harvey Nichols. Säger man så? Det gör man nog, tror jag. Säger man Harvey Nichols? Mm. Eller Harvey Nicks. Aha, okej, okay, okej. Okay. För den etablerade, så säger man så. Och här inne finns det hur mycket som helst som ni ser. Så det ska vi gå in och kika på. Och sen ska vi gå vidare till Harrods. Det är ganska högt här inne, men Harrods är ju ett helt enormt... De har en helt enorm färskej. Jag står vid Charlotte Tilbury nu. Jag ska köpa ett nytt puder ifrån dem. Men jag tyckte det här var så himla käckt. Det är att de har massa looks färdiga på väggen. Som du sedan kan liksom köpa de färdiga luxen. Och det tycker jag är så himla roligt. Sånt finns inte så mycket i Sverige alltså. Hur går det, Matilda? Hello. Jag är jättesöktig. Ja, men jag med. Dåligt ljus här. Det rinner. Ja, dåligt ljus på ljusen. Jag köpte i alla fall lite grejer ifrån Charlotte Tilbury. Jag köpte påfyllning av mitt puder som är ett av mina absoluta favoriter. Sen köpte jag deras nya color corrector som I'm very excited på. Sen tittade jag på några andra saker, men de var inte inne i lager. Så, men vi kommer gå på fler ställen som har det. Så det är ingen fara, Josefin. Yeah. Eller hur? Här har vi Space NK. Och hela den här byggnaden som är upplyst är Harrods. Och det är hela vägen här. Det är riktigt sån fluga med alla lyxgrejerna. Vi ska börja in på Harrods och sen är det ganska sent. Så vi får se vad vi hinner med idag. Men här går vi alltså in. Åh, herregud. Alltså, kolla det här. Jossan är trött, Matilda är trött, armen är tung. Jag handlade lite på här inne hos Dolce & Gabbana. Alltså, vilka fantastiskt vackra förpackningar. Men alltså, det fortsätter ju här oändligt. Det är Chanel, där borta har vi Dior. Jag vet inte vad som gömmer sig här borta. Men det gömmer sig liksom oändligt med fina, fina butiker här. Där man känner sig lite malplacerad alltså. Medan de nu gör klart det sista inne på Harrods som är då bakom mig nu. Så tänkte jag att jag skulle bara hoppa in här. Ni ser inte ett dritt på Space NK. Nu är klockan 8 och affärerna stänger. Jag sitter och väntar upp de andra nu som är kvar inne på Harrods. Och ärligt talat, det här är något helt annat. Alltså det är inte som NK eller någonting sånt. Det är lyx på en helt annan nivå. Och folk verkligen alltså kommer ut med stora lådor, stora påsar. Det är helt enkelt lyx på en helt annat sätt än vad det är jag är van vid i alla fall. Det är väldigt kul att se. Men jag köpte ändå där inne då Louis Vuitton och så säger man inte. Rest in peace, Margareta kommer bli roastad. Och Dolce & Gabbana Tinted Moisturizer och Concealer. Ni kommer få se någon typ av allt jag köpte i London. Kanske också en testa videosmink om ni vill se det. Men nu ska vi sen tillbaka till hotellet. Och det tar vi underground. Och sen så ska vi lämna grejerna. Och sen ska vi gå och äta. Så det blir väl väldigt, väldigt härligt. Jag är väldigt trött i fötterna. Vi har gått många steg. Jag undrar hur många tusentals steg vi har gått idag. Men vi har gått otroligt mycket och inte åkt någon spårvagn eller tunnelbana alls. Men väldigt intressant. Så nu ska vi alldeles strax ta oss härifrån för de stänger. Så att jag väntar bara ut dem lite grann. Men jag orkar inte gå in och leta efter dem utan jag sätter mig här ute. Och det är verkligen really cool. Och här ser ni då gatan på hela den här. Och här är ingången till Harrods som de snart kommer ur.
Och alltså det är riktigt, riktigt fint överallt. Och det är faktiskt typ mer som vår här. Jag känner mig inte alls speciellt kall eller så. Det är väldigt, väldigt skönt. Nu är vi nere i tunnelbanan. Här står de och diskuterar. Och här kommer tåget. Nu ska vi äta burgare. Här inne var det högljutt. Tjejerna sitter med telefonerna i högsta hugg. Det är så gott. Det ska bli gott med lite hamburgare. Nu har maten kommit. Här är min halloumi burger. Den här var jättegod. Blue cheese dressingen. Wow. Det var gärna smaka. Den var jättegod. Jag har aldrig doppat en konflikt i mitt liv. Va? Det är ju livet. Nej, jag gör inte sånt. Nej, heja. Nej. Jossan har lite cheese fries. Matilda har som jag halloumi burger. Kicke valde någon glutenfri historia eftersom hon är grönsaker istället, men det är bra med vitaminer och mineraler har jag hört. Ja, så är det. Den ser väldigt, väldigt god ut dock. Skulle ha ätit den. Och vad hade du för någonting, Linnea? Ja, men jag har en burger, en sån som du har fast med en riktig burger. Ja, okej. Då är jag med. Mm. Och nu ska jag äta. Hej hörni. Alltså efter att vi åt, här borta ligger Jossa, Matilda inne och duschar på duschen. Eller vad duschar man? På duschen, på toaletten och duschar. Efter att vi var åt så gick Matilda och Jossan till hotellet. Och jag och Linnea och Kiki gick och tog varsin drink på Christopher's. Christopher's Grill tror jag det hette. Och nu är vi tillbaka här, klockan är nog ganska mycket. Och sen är vi ju, alltså det är ju en timme senare här. Alltså om klockan är 10 här så är det ju 11 egentligen. Så vi är lite trötta nu, jag ska blaska av med lite duschen bara. Sen ska vi gå och lägga oss. Och det var första dagen i London. Alltså vi har mest gått, alltså jag vet inte riktigt hur mycket jag har filmat. Men vi har ju varit på Harrods, Harvey Nichols. Har vi varit mer? Den här teaffären. Ja, Fortnum & Mansion. Uh-huh. Jag kan inte, ja du vet så. Och det var jättekul. Men det blir ju också lite så här. Det är oftast mycket musik, jag kan inte filma så mycket. Ganska mycket folk, alla kanske inte alltid vill vara med. Man kan inte direkt fråga folk. Och de gillar inte att man filmar i varuhusen. De sa till oss på den Nichols. Var det Harvey Nichols? Då sa de åt oss att vi inte fick filma där inne. Då typ Matilda bara, de bara, what are you filming for? Hon bara, Instagram. Så obekvämt. Så det är inte alltid så himla lätt att filma. Men imorgon bitti så ska vi ses vid 8. Klockan 8, det är så tidigt. I lobbyn. Jossan. I lobbyn. Och då ska vi gå äta frukost. Och sen ska vi gå till Primark! Linnea och Kiki bara, Kiki bara, jag gillar det i 45 minuter. Är det en minut till? Och vi bara, hela dagen. Nej men det blir nog ganska många timmar där på förmiddagen på Primark skulle jag säga. Och sen så ska vi vi ska till Space NK's Innovation Store där de typ testar nya märken och sånt. Det ska vi göra. Och vad ska vi göra mer imorgon? Jag fyller år imorgon. Men gud, du fyller år. Jag fyller år snart. Ja. Men gud, tekniskt sett, det är en halvtimme kvar, ja. Men tekniskt sett så fyller jag redan år på svensk tid. Ja. Fuck yeah! 29 år gammal. Nej men så, det spelar ingen roll, vi är ju inte här för att fira mig. Vi bara bokade den här när jag fyllde år. Och jag kommer inte ihåg vad mer det var på museum. Ska vi på museum imorgon? Ja. Vi har ju gjort ett arbetsschema och jobbat för hela den här helgen, eller vi och vi. Sara, och du ska gå på TK Maxx och Marcus Spencer. Ja, vi ska shoppa imorgon i alla fall. Jag har redan fått blåsa på fötterna. Fuck yeah. Men det blir bra. Men framförallt så ska jag fylla år. Gud, det märks att man har druckit drinkar när man är så här och så här. Röd. Så. Men nu kommer nog Matilda ut från toaletten. Så ska jag också gå och blaska av mig. Sen ska vi sova, så vi ses igen imorgon. Good morning. Här sitter damerna och sminkar sig. Det är min födelsedag idag. Men vi är ju inte här för att fira mig, så det blir ingen med det. Vi tjatar inte om det hela dagen, det var inte tanken. Men det är fortfarande min födelsedag idag, oavsett. Och jag sa precis det till de andra, att det här är så otroligt typiskt. Varje gång jag gör någonting eller är borta någonstans, ni vet ju det själv när jag vloggar och sånt, så sminkar inte jag mig. Och jag tror att det är för att jag sminkar mig så otroligt mycket, så otroligt ofta. Så att när jag väl liksom inte behöver, så pallar jag inte. Men nu sitter jag här ändå.
med alla necessärer, men jag är ungefär 0% motiverad. Nej då. Vi gick ju lade, ditt sista ord var ju cut crease. Kom igen nu. Ja. Alltså, men du skulle göra, om jag skulle göra cut crease, så får du göra det. Nej, jag får fransar. Men jag har ingen grön ögonskugga med mig. Nej, men du hade ju med dig på stället. Jo! Ja! Jag menar med Natasha Denona, oj jag har inte tittat om den har överlevt flyget. Men Natasha Denona, pastellpalett, okej nu blev jag lite motiverad. Men jag har ju också Incendio i och för sig. Det gillar jag ju också att använda när jag bara inte filmar och så. Ja, får se alltså, men lite smink får jag väl kanske tvinga på mig så att jag slipper se så jävla ful ut, skillnad mot de här två puddingarna där borta. Ja, du har alltid stress, Matilda. Klockan är 8 minuter över, så ska jag klara om 50 minuter. Men vad fan, det klarar jag. De kommer inte vara färdiga om 50 minuter. Jaha. Så, nu är vi färdiga, eller hur? Yeah. Jag körde någon hippie-style idag, jag vet inte fan. Jossan och Matilda har tänkt, du vet, det är Primark nu. Eller först ska vi äta frukost faktiskt. Men, och då har vi tänkt hur vi ska ha på oss för att det ska vara smidigt. Men jag kör klänning som vanligt. Känns det bra? Mm. Är ni taggade på Primark? Oh, ja. Vad bra, Matilda kollade sina finanser nu, jag ser det. Det blir bra. Det är väl igår, yay! Nu är vi ute på Londons gator, vi har hittat Linnea. Kiki springer alltid 2 mil framför. Hon delade en sån bild igår där Matilda hade sagt att Kiki går 2 mil framför. Och då sa hon det för att hon vallar sniglarna. Och det tyckte jag var ganska roligt. Så den fick hon pluspoäng för. Så nu är vi och ska äta frukost. Den första, kom igen! Hon bara, kom nu! Det första som vi skulle titta på, det var stängt. Eller de öppnade först 9. Så nu är det nytt försök. Nu ska jag försöka få in med alla dessa till Matilda. Nu har vi beställt frukost. Vi är på något som heter The Black Penny. Kiki har redan sprungit iväg för hon skulle fota utsidan utav byggnaden. Tror jag. Och vi har beställt lite te, lite juice. Jag vet inte riktigt vad jag har beställt. Hallå med någonting. Jag vet inte. Ja, det är liksom avancerade toast. Scrambled eggs on toast. Där kommer Kiki som har varit och fotat för fullt. Ja då. Hur känner du dig nöjd med ditt val, Matilda? Oh ja. Ja, vad bra. Mm, det blir gott med frukost nu. Nu är jag hungrig. Ja, nu drar jag det. Nu har vi fått lite te. Och kolla det. Nej, det pratar ni. Det går så bra. Nu har vi fått lite te och man får en egen liten kanna, det är så mjölk. Ja, det är mjölk. Och sen så beställer jag en liten juice. Och den här har de nog gjort direkt, va, på beställning liksom. Oh, jag tog en apple juice, jag tror Kiki där borta har lite, vad var det? Äpple och gurka. Ja, ah, just det. Och du hade, vad hade du, Linnea? Jag hade apelsin. Apelsin och en liten latte. Hur känns det, Jossan? Känner du dig väldigt brittisk nu? Oh wow. Men den här då? Oh my god. Det är ett helt rum utav influencers här. Allt ska fotas. Jag har aldrig varit på en så dokumenterad resa i hela mitt liv. Alltså, kolla här. Halloumi, lite toast, typ tabule typ, och ägg, jättegott, och Linnea kör en scrambled egg toast liksom, och Kiki kör den här, stod jag och tittade på, den ser ju så god ut. Ankpyttepanna. Ankpyttepanna typ, snyggt, de andra får ingen mat, för nej. Nu har vi gått en liten stund, oj vilken dålig fokus det var här, men vi har gått en liten stund, och nu är vi nere i underground, tunnelbana här, och ska åka till närmare Oxford Street då. Sen vi ska på Primark först. Och sen ska vi på lite andra affärer. Ja, jo. Mm. Primark ligger på Oxford Street. Ja. Det kommer bli så bra. Nu ska du få säga det en gång till. Här ligger Primark. Ja. Och där är vi nu. Där är vi nu. Mycket bra. Snyggt. Tjejer, var är vi nu någonstans? Matilda. Är du glad över det? Vi har tanterna med oss en sekund i alla fall. Och här är hela butiken. Så nu ska vi gå in här. Gå loss. Det här är skönhetsavdelningen på Primark. Som är helt enorm. Alltså det är så mycket saker. Men det är också ganska mycket folk. Så jag kan nog inte filma så mycket. För att jag vill inte att massa människor ska behöva vara med om de inte vill det. Men jag ska definitivt köpa ett full face utav Primark och ta med. Nu går jag inne på Primark, det är väldigt, väldigt varmt. Jag har fyllt en liten korg här. Jag ska gå ner till männavdelningen nu. Och kolla gympaskor lite fort.
Nu är det någon som är superarg. För att jag är väldigt stora fötter. Jag skulle behöva ett par till avlastningsskor. Jossan och Matilda håller på här fullt. Nu ska vi se här om jag klarar av att gå på den här. Medan jag pratar med er samtidigt, det går bra nu. Men i alla fall lyckas fylla den här. Jag tog ett helt ansikte med smink också. Jag vet inte om det blev riktigt alla steg, men tillräckligt i alla fall. Jag tog allting som jag tyckte såg extra kul ut. Ja, det blir de här en stund till. Jag känner mig ändå ganska färdig. Jag ska testa lite här snart. Se vad som är bra och så. Jag behåller nog inte allt det här, utan jag ska göra som en liten look around. Men jag ska gå ner och kolla på men-avdelningen. Nu har vi varit inne på Primark. Jag har en stor påse. Och det har tjejerna också för den delen. Det gick inte att filma där inne så jättemycket, för man fick inte det. Nu ska vi gå in här på Sara. It's huge, eller hur? Yeah. Gud vad det blåser på den här bilden. Jag kan inte filma mer här. Alltså det är så himla svårt att vlogga när man är i butiker och sånt. För det är musik överallt och jag kan inte ha med det i videorna. Nu är jag på hotellrummet jättesnabbt för att vi köpte, det här är Jossan och Matilda stora påsar. Och jag har också stor påse och massa smink som jag har köpt till er slash kanalen och så. Och jag köpte den här söta handväskan. Nu är den öppen för att jag hade kameran där i. Som jag ska ha det minsta lilla, för jag ska ha ryggsäcken med mig igen. För nu ska vi ju gå vidare. Nu ska vi... De andra har tittat lite mer i butiken, men jag bara kände vi kan inte gå runt och släpa på de här resten utav dagen. Det blir fruktansvärt. Så jag åkte tillbaka med dem hit så att jag kan åka tillbaka. Så nu ska jag möta dem vid lunchstället. Men det var jättekul. Primark var jättekul här. Det var typ det jag hann med nu då. Jag är väldigt trött i fötterna redan. Men det ska nog gå bra. Nu ska jag gå på toaletten lite snabbt och sen så ska jag åka och möta dem. Och jag tror att jag tar någon typ av elcykel, tror jag. Jag får se lite. Taxi var inte så smidigt, det var så jävla mycket trafik alltså. Men nu ska jag åka. England har äntligen tagit in oss som en av dem. Det regnar. Och det regnar mycket. Nu, nej det gör det inte. Det regnar faktiskt inte så mycket. Jag var lite dramatisk bara. Men nu så ska vi gå till Victoria's Secret. Det var jättegott att äta mat. Vi är mycket mätta. Jag är mycket glad. Den här väskan, eller den här jackan jag på mig var den jag köpte på Primark. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Oh, sense of scent. Oh, wow. Jag och Linnea har hittat, där är hon och rullar. Vi har hittat en boots nu. Och nu gick vi ner, vi gick upp och du vet vi alla vanliga märken, typ Clinique, MAC, allt sånt där, Benefit och sånt. Och nu är vi vid typ budgetmärkena. Det är inte bara budget, men det mesta är väldigt, väldigt billigt. Jag har lagt lite Rimmel i min korg. Här är jag framför Revolution, där ska jag definitivt plocka lite. Vi har jättemycket. Det är ganska kul att gå på typ Maybelline och L'Oreal och sånt, för de kan ha lite annorlunda saker än hemma. Så det är kul. Jossan och Matilda gick en sväng till Sara. Kiki är och vaktar dem. Och ja, här är ju väldigt kul. Här ska jag definitivt ta lite Revolution, så får vi se vad det blir av det. Den här damen börjar bli så jävla trött nu. Och jag tror att de andra börjar känna lite samma sak. Vi ska gå till ett sista ställe nu. Och sen, för vi är färdiga på Selfridges. Jag har två stora påsar. Och sen så ska vi ta oss härifrån helt enkelt. Åka tillbaka till hotellet. Göra oss lite i ordning för kvällen. Och sen ha en trevlig kväll. Alltså jag är så, det är väldigt intensivt att gå på det här sättet tycker jag. Men det är väldigt roligt såklart. Och det finns liksom oändligt att titta på. Här kan man ju gå i flera år utan att bli uttråkad, känns det som. Här kommer hela snigelgänget. Det borde ha varit vår hashtag, snigelgänget. Snigelgänget och Kiki borde vi ha haft. Alltså man kan ju tro att man är döende alltså. Ni ska höra de här och vi är oat och avat oss. Alltså det är så himla svårt att vlogga när vi är typ i butiker och sånt. Men vi har alltså gått typ 20 000 steg. Vi har varit på, vad har vi varit? Selfridges, där var vi ganska sist. Eller inte riktigt sist då, vi var på ett, en apotekskedja som jag inte kommer ihåg namnet på. Eller vad hette det? Nej, spelar ingen roll. Det var jättefint, hade jag haft mer ork så hade jag definitivt kunnat gå locko där också liksom. Vad har vi varit med på idag? Vi har varit på Primark då ju. Victoria's Secret. Victoria's Secret var vi, och den mitt emot Victoria's Secret.
Och boots har vi varit på. Så vi har verkligen hunnit med mycket. Men alltså jag vet inte hur vi ska orka 2 dagar till alltså. Det är helt sjukt alltså. Men nu i alla fall så är klockan 20:30, 20:08, 8:30 någonting. Och jag har precis, jag har legat här i sängen med fötterna uppe lite. Men nu så ska vi gå och äta middag. Och vad jag har förstått det som så är det lite dyrare såhär kändis, inte kändistätt men typ såhär vad ska man säga, typ såhär liksom. Ja, men ett finare ställe liksom där folk går och käkar och dricker drinkar innan de ska ut på klubben liksom. Det blir säkert jättebra, men just nu så är vi ju helt slut. Kiki och de sitter ner och dricker vin i, eller Kiki och Linnea är ner och dricker vin i vinbaren, men då får de göra det. Just nu så är döende alltså. Jag ska fixa till mitt smink lite. Jag kanske bara tvätta bort det eller talat. Och sen ska vi bort. Men jag har tagit på mig en ny fräsch klänning. Den här är från Monk. Jag älskar den. Jag ska skölja mina fötter lite grann. Bara innan jag tar på ett par fräscha strumpor och leggings. Och sen gör oss lite i ordning helt enkelt. Och ge oss ut. Det ska bli, alltså det har varit jätteroligt. Men det är så intensivt alltså. Den här typen av intryck. Jag tror att vi allihopa tycker att det är extra jobbigt. Vet man, är inte van vid det efter pandemin och sånt. Mm. Överhuvudtaget. Så man är inte ens van att gå på stan en hel dag nästan. Nej, nej, verkligen inte. Bara det är ju, oj, hjälp människor liksom. Ja, verkligen. Så slitigt helt klart, men jättekul har vi haft. Men ja, I'm pretty damn tired. Välkommen till dag, är det dag 3 i London då? Ja, välkommen till dag 3 i London. Jag är skittrött. Jag har blåsor över mina fötterna. Jag är jättetrött. Lite bakfull. Jag fick min mens i morse. Det går lite så där. Jag orkade ungefär knappt sätta upp en halv frisyr. Och ärligt talat så är det okej. Okay. Damerna är lika fina som vanligt. Piffiga och fina och vackra och doftar gott eller? Ja, du vet. Det är lite tveksamt tycker Jossan, men ja, de är så, det är så skönt så. Vi är redan sena, nej det är vi inte. Men vi ska gå ner nu, för vi ska gå och äta frukost. Klockan är 29. Och vi gick och la oss kanske, jag vet inte, någon gång efter 1 eller? Var det det? Ja, vi la oss nu närmare 1:30. Men du däckade. Jag däckade ju fort, ja. Trött tjej. Men nu ska vi gå och äta frukost. Och ni får följa med idag. Jag hoppas att jag har lite energi kvar att vlogga. Fortsatt helg. Och eftersom jag nu då lyckades pricka in min mens, så ska jag in på en Tesco Express. Tesco är ju typ, ja men alltså Ica eller alltså någonting. Och Expressbutikerna är de här små som är i städerna i alla fall. Här står det en dubbeldäckande buss. Nu har vi satt oss ner för att äta lite frukost. Vi gick bara bort till Covent Garden. Vi ska äta här, vad heter stället? Ja, det tänker inte jag uttala, men ni hörde ju Linnea, så det blir jättebra. Det ser jättegott ut, det ser jättemycket fint. Jag ska ta en avokadotoast, lite te och det fanns något som är fresh fruit salad, känner jag lite fräscht, och det tror jag att jag ska ha också. Det tror jag blir supergott. De andra damerna håller på. Ja, Kiki fotar och dividerar jag dem. Det blir mycket bra. Okej, nu har frukosten kommit. Det här är min french toast. Det är frukt, gräddfil. Linnea har lite scrambled eggs. Vi har lite te. Kiki, jag vet inte riktigt vad det var du... Det är lite... Det är monsieur, den är på glutenfritt bröd som är väldigt mörk. Så det ser ut... Ah, glutenfritt bröd, okej. Okay. Och du då, min vän? Ja, bröd. Ja, verkligen. Och du är med? Och så ska vi få sitt. Och Kiki har också en liten granola skål där. Det är så gott. Glutenfri. Så nu ska vi äta så gott. Jag beställde en till apelsinjuice. Teet var jättegott. Men det är alltid gott. Nu ska jag smaka. Vi delade upp oss lite grann. Ja. Oh ja.
Det är den här nu ska jag kicka visa. Den här ska jag köpa, fast jag vill ha någon annan. De är så fina. Mm. Och så är de platta på locket. Smaka en bärarna. Så man kan stapla i skåpet, ha andra saker ovanpå. Och så gör man en liten tesak där. Då är det en insats här. Så man lyfter ur när teet är färdig teat. Hur fint som helst. Ja, så en sån ska jag ha. Vi har pratat om det flera gånger i helgen. Och nu ska jag definitivt ta. Det här är alltså, vad hette butiken? Wittered. Wittered. Och som sagt, de har pratat om dem. Och Linnea sa att de där finns i fler färger. Här är den gråa, ja. Grå, inte heller kul. Jag har en röd hemma, det är jättefint. Ja, skulle vilja ha någon mer så. Men det här är i alla fall då, de kör te och kaffe och mycket sånt. Ska försöka inte filma så mycket andra människor som inte vill vara med. Jag hittade här inne av en hel rum med kaffebönor. Så att jag ska köpa presenter till kaffesambon. Ja, jag är med till min kaffesambo. Mm. Ibland så tror jag att Sam och Fredrik är alltså samma person. När vi pratar, vi bara, åh, det tar vi till den andra. Hur bra som helst. Men kolla, där är en sån... Kolla här, kolla, kolla, kolla. Åh. Titta här, det måste jag få visa. Här är, för det första är det Alice i Underlandet. Jättegulligt. Och så är det en tekopp med tekanna ovanpå. Kul. Så du gör din te och så ställer du den. Och sen häller du den. Så häller du den. Men gud. Och så packar du ihop det. Så himla gulligt. Så har du liksom ett påskägg med en pit på. Alltså den är så gullig. Ja! Gud. Skillnaden på London en fredag och en lördag är brutalt. Och Kiki säger att efter lunch så blir det ännu mer brutalt. Och kolla här, här är stora, är det deras flagship store då? Ja, Glossier's flagship store. Så där ska vi in och busa. Nu är vi inne på Glossier, så som ni vet så älskar jag Glossier och äger typ allting ifrån märket. Det är några få hudvårdssaker och sådär. För att hudvården kommer inte jag överens med jättemycket, men jag tycker ändå väldigt mycket om många delar utav det. Och nu går vi runt lite här, jag och Kiki, vi har filmat lite och så. Och snart så kommer nog Matilda och Jossan igen. När man har på hotellet en sväng bara. Och då ska vi nog fortsätta gå lite mer affärer, men alltså det är så fint. Det här är ju concept store liksom, så här finns allting på hela Glossier liksom. Jättefint. Här är man ju vara. Det måste man vilja ha. Ja. Jag känner att jag vill ha. Nu är vi inne på The Ordinary och jag ska köpa deras shampoo och balsam. Som de precis har släppt, så himla roligt. Det är en jättestor ordinary butik här med en hel vägg. I en del butiker blir man så jävla överväldigande när det är, du vet, köer och stressigt och så. Men jag köpte i alla fall lite grejer från Dressiem. Jag kommer ju att, eller The Ordinary egentligen bara. Så jag kommer ju att göra en haul efter de här videorna, så det är inga konstigheter. Men jag köpte i alla fall shampoo och balsamet. Solskyddet finns inte i Sverige, så jag köpte både SPF 15 och 30. Och det är en mineral solskydd. Och sen köpte jag också en ny glycolic acid flaska. Så jag köpte lite sånt. Jossan och Matilda är fortfarande där inne. Jätteliten butik och jätte, ni ser kön här bakom. Så jag bara känner mig superstressad. Det märks att det är lördag idag, för det är så mycket mer folk. Nu är vi, vad är vi någonstans Jossan? Vi är på Harrods. Kiki och Linnea har varit och fått en blow dry, alltså håret. Nu är vi här inne och vi ska gå äta. SMS-lån ska vi ta och sen ska vi äta lite för de pengarna. Men sen ska vi gå här och titta lite, men nu ska vi äta först. Åh! Oh. Kiki säger välkommen till te och chokladrummet. Här inne var det då vi satt och åt. Och nu, oj, kolla här, vilka macaroons. My god. Oh wow. Är vi på Sloane Square då? Nej. Pavilion Road. Det här är Pavilion Road och Kiki sa precis det. Det är jag och Kiki här nu som går. Hon sa precis det, att den här var helt död när de var här sist. Och det var den inte idag, kan man säga. Men det är lördag eftermiddag och sist så kanske jag råkar vara här en måndag klockan 10 på klockan. En barber? En vovve? Jag ser en vovve. Ett av de dyraste stadsdelarna finns
Pavilion Road, som jag trodde var en död liten gatstump, för att sist jag var här var jag kanske här en måndag förmiddag klockan 10. Nu är det lördag och super busy. Och här finns det då en massa exklusiva små kaféer, vinbarer. Sarah Chapman har en flagship store precis över gatan från där vi är. Vi ska till Cosmetics à la carte, som gör custom made smink. Det finns en massa maskörer från teatrarna i West End som kommer hit, till exempel med en bit tyg och säger jag vill ha ett läppstift i den här färgen, och så fixar de det. Men som vanlig normal människa så kan man gå hit och få en custom made foundation med en finish, den teckning och den nyans man vill ha. Och det är det jag ska göra idag. So basically this is a mixture of two shades to try and get natural, but obviously you tell me if you're too pale. No, it's fine. I do like the neutral undertone. I mean I can be quite pink in the winter because it, you know, I'm so pale. But if you look like brown, I'm more warm, so a neutral undertone is good. Yeah. This should be like a little bit of pink and a little bit of gold. So aka neutral. But I'm just wondering if it's a bit too yellow. We maybe need to go more for buttercream. I think it's looking a bit ashy on you. Yeah, a little bit. Let's stop then. Let's try another colour. Let's go more ivory cream. Nu har jag fått på lite bas, hon har lagt lite highlighter och nu håller hon på med lite ögon på mig. Jag får hjälpa till lite, hon gör lite åt mig, vi leker helt enkelt. Det är mer det än en fullvärdig sminkning liksom. Nu är vi snart färdiga, tjejerna, de andra tjejerna har kommit, alla har fått prosecco och nu ska hon göra klart det. Kiki och jag är i alla fall färdiga. Jag slängde på en liten liner på Kiki för att hon skulle prompt ha en. För jag hade en. Och kolla vilken fin lyster jag har i kameran. Wow. Ja. Nu har vi ätit klart, klockan är ganska sent, men vi ska gå in på en Mark & Spencer food. Och det blir roligt, låt oss. Oh, jaha ja. Här kan vi köpa tecken och inredning och, oj vilken fin frame. Ja, men vi vill ha mat. Fett dåligt vloggat, jag skulle vlogga när vi var inne på Mark & Spencer, men det glömde jag bort. Vi köpte typ bara lite godis som Kiki, så de köpte lite godis. Hon köpte lite gin och sånt som någon glömde med sig hem. Nu är jag så jävla trött, nu ska vi bara gå upp på hotellrummet och sätta med sminket. Jag kan sätta en dusch eller? Skönt, och bara ta det lugnt, jag är så jävla trött. Men det var god mat som fan. Jag visade ju lite maten där, men det var så himla gott. Men jag är så jävla trött nu, shit. Det är långt kvar på den här helgen. Men det blir jättebra. Ja, vi är på rätt. Nu ska vi gå till hotellrummet. God morgon på er. Jag har inte vloggat något idag än. Nu är vi på väg till frukost. Jag duschade och tvättade håret när vi kom hem igår. Jag var så jävla trött, hade så jävla ont i ryggen och fötter och så. Så jag vloggade ingenting, men det var jättetrevligt. Maten på, vad heter det? Det här italienska stället som vi åt på var jättegott. Jag är redan så trött och nu ska vi gå och äta frukost. Sen ska vi wrap upp den här resan. Men vi åker inte först 19 ikväll. Så ni får hänga med en hel dag till. Tjejerna går framför mig för jag kan inte gå så fort när jag vloggar. För då hör ni inget annat än. Så det blir bra tror jag. Det här är livet av att hänga med influencers eller journalister och så hörni. Foto, lite lampor, tre som ska fota, en som ska filma. Det är alltid mycket bra. Kolla min frukost, pannkakor och avokadotoast. Så gott, lite te, lite apelsinjuice. Tjejerna, kom, nu kommer lite mer här.
Vi fick ett väldigt litet bord, kolla all mat. Kiki ser ju jättegod ut. Oh my. Så gott. Okej, jag är så himla mätt. Nu ska vi se. Det är sol och så går jag mellan pelare, men alltså jag är så himla mätt. Nu har jag lämnat de andra en sväng. Vi har lite olika behov allihopa, typ så här wrap up. Men jag behöver en till resväska. Inte egentligen för att jag kanske inte skulle få plats, utan för att det är för tungt. Så jag behöver en till resväska, så jag ska gå till, eller jag ska ta tunnelbanan nu till Primark, tänkte jag. Det är en lite mindre Primark än tunnelbanestation bort. Så jag ska göra det så att jag slipper oroa mig över packningen, om jag kommer få plats med allt och så. Så, det ska jag göra. Här går jag nu då. Det här är ju precis vid Covent Garden liksom. Så här går jag lite. Klarar mig själv en stund. Jag är ganska trött, men jag har inte så ont i fötterna idag. Det var svårt att vlogga igår, för jag hade så jävla ont i fötterna. Idag är det liksom lugnare. Så det är ganska skönt. Så nu är jag precis vid tunnelbanan här uppe. Så ska jag gå och köpa min lilla väska. Okej, de hade inte riktigt öppnat och så, men nu är jag inne på Primark i alla fall. Jag tog en kaffe bara här på kaféet bredvid. Och nu är jag inne på Primark och ska gå och kolla väska. Vad är den här? Shoes. Jag ska gå och kolla efter en resväska liksom. Vi är nu inne på Superdrug, som är, ja men det är precis som det heter. Det är en drugstore helt enkelt här i England. Och de har så himla mycket produkter. Och jag har fyllt en hel korg. Det kommer ni att få se på kanalen sen. Det blir världens längsta haul, tror jag. Aldrig handlat så mycket vid en och samma helg, tror jag. Och det finns så himla mycket märken. Allt från Elf, L'Oreal, Max Factor, allt sådana här det vanliga. Sen har de också Flower Beauty, var jättekul, UVS Place. Och jättemycket annat såklart. Här har vi lilla Nyx. Så himla roligt i alla fall. Älskar Superdrug. Jag är så glad att vi tryckte in det här sist nu. Men jag kommer ju visa er på kanalen vad jag har köpt. Det kommer bli fler än testa video alltså. Du sa precis just att hon skulle kissa på oss. Det fick jag med på kameran. Nu sitter vi i taxi. Alltså lite rörigt, men så är det. Det var så kul, vi var tvungna att dela upp oss i två taxi för att vi inte fick plats. Och sen så åkte Linnea och Kiki och tryckte in väskorna där. Och sen så, nu har vi en sån här jättestor taxi, så vi hade fått plats allihopa i den här ändå. Men, whatevs. Nu ska vi åka till Heathrow. Alltså jag har inte vloggat så bra idag, jag är så jävla trött. Men nu så ska vi åka hem. Som att vi ska åka hem. Sen ska vi ha en hel dag i Stockholm imorgon med. Fuck yeah. Rock on! Inte alls något trötta heller. Nej. Nej. Fan, vi är redo för en utekväll. Alltså utekväll. Men jag är ändå så glad över att vi hittade en Superdrug ändå. Alltså det är inte så att vi inte har hittat den. Men jag liksom inte. Vi har liksom inte gått dit. Vi har haft andra mål då liksom. Mm. Jag är så glad. Ska jag filma din näsa, Jossan? Ska du kika tänderna? Akta snusen. Fan vad man ser ut efter spöring hela dagen. Ja. Hej hörni, vi sitter inne på loungen nu på Heathrow. Vi tog taxi, det tog skitlång tid. Vi fick betala 15 fucking 100 spänn för att komma hit, för det var St. Patrick's Day. Vad heter det? Parad och fotbollen slutade precis när vi skulle åka, så vi fick åka massa småvägar och skit. Men vi kom hit i tid, inga konstigheter, vi var ute i väldigt god tid så att jag är inte orolig. Så här ser det ut just nu. Kiki och Linnea gör det som de gör bäst, med andra ord, de har redan börjat jobba. Semestern är över för dem. Och de där två gör det som de gör bäst. Äter godis och tittar vid telefonen. Men de är ju söta så de får free pass på det. Och så går det till, och så här kommer vi göra nu ända tills vi ska på flyget. Och jag vet inte om vi pratar om det, men vi flyger alltid till Stockholm. Vi flög ifrån Landvetter, men vi flyger till Arlanda. Och sen ska vi sova på Birger Jarl i Stockholm. Imorgon ska vi jobba lite, jag, Jossan och Matilda. Lite PR-byrå och lite sånt. Och sen så ska vi åka hem på kvällen imorgon. Och då ska jag packa ner hela mitt liv, för då ska vi snart flytta, jag och Fredrik. Så det blir onekligen inte en lugn vecka, men en lugn kväll nu. Nu ska vi snart börja flyga hem. Det blir jättelugnt och skönt. Vi är på Arlanda nu. Och jag kan säga att jag tror att jag fick lite av en... Det känns redan bättre. Allergisk reaktion på flyget. Det var därför jag inte filmade någonting. Nu står vi här. Jossan är glad som en dam. Och det är väldigt smickrande ljus. Matilda är här. Kiki och Linnea är såklart också här. Vi har inte lämnat dem någonstans uppe i luften.
Men jag tänkte faktiskt passa på att säga tack för att ni tittade på den här vloggen. Jag och Matilda och Jussan kommer vara kvar på Birger Jarl, som vi alltid är, i natt. Och åka hem imorgon. Men nu är batteriet och minneskortet fullt på min kamera. Så nu blir det inget mer. Hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med till London. Det var kul att vlogga. Står du ut, Jussan? Var det okej? Okay? Ja. Vad bra. Vill du säga hej då, Matilda? Bye bye. Bye. Oh, gud.